Tjena tjena allihopa, välkomna till Crab Game med Team Beef. Idag ska vi starta en jävla rasistisk server så ska vi köra lite Crab Game. Nej, det ska vi inte alls. Eller jag menar, idag ska vi starta en rolig server och köra lite Crab Game menar. Yeah, let's go! De har ju sex av åtta. Erik, bara är 12. Det är jag, jävligt. Han är för 2012, William! Men pedofilism är lite fel. Han är 9 år gammal. Oh fuck, jag tror han var 12 år. Oh shit, han lämnar. Vad gör du nu för? Vad ska vi göra nu grabbar? Ja, det är King of the Hill, slå ner varandra och man slår på vänsterklick. Ja. Ja, det gör man. Så kommer man upp på var, på kullen. Men bara spring! Vad fan? Åh, jag vill försöka bajs. Fuck you, Billy! Åh, jävlar! Ja, jag hörde. Men, fel är polack. Jävlar, vad bra content där. Fucking best! Vi tar bort Vilex, vi dödar Vilex. Nej! Jävlar vad skriker. Jävlar, jag kan inte hoppa. Alltså ditt äckel. Bäst. Vi vet att vi är uppe. Ja. Ta Pelle den jäveln. Alltså, han är för bra. Jag kom då Pelle. Jävlar vad han skrek. Det var jävlar en. Vilken jävla man. Pelle. Hjälp mig upp. Yes. Det är fan kul. Jag vet inte. Jag är inte gärna med dig. Ja. Nej! Yes! Fucking best! Du kan äta mitt fucking bajs, man. Oj, vad fan vill du? Pelle, jag hade egentligen kommit. Pelle, ditt äckel. Pelle, ingen gillar dig egentligen. Nej. Ja, då! Vem är fan vad jordligt. Jag och Hugo, va? Nej, jag kom tre. Nu är det hide and seek. Fan vad kul, det var bara skrika. Jag är kvar. Vilka är kvar? Jag också. Jag är kvar. Ja, det är vi tre. Vet du det? Åh. Oh. Det var hide and seek. Vad fan vet jag rätta? Ja, det är en som ska ta er också. Från jakta. Han kommer att hacka döda. Är Pelle den nu? Men du ser ju att han har röd. Är Pelle imposter? Lever jag? Pelle, jag är lilla ek. Nej, jag är död. Nej, det är du inte. Nej, du springer ju runt helt levande. Du springer runt. Men jag ser ju inte hur man sker. Men då laggar vi. Då är du dum i huvudet. Och det är jag och Pelle kvar ju. Oh, ja, nästa klickar vi inte ready för att då vill vi ha mer personer. Helvete vad han går. Det är det som är roligt när det är jättemånga och säger det bara kaos. Jag kan inte röra mig. Ja, mickar var styr. Ja, men jag kan inte röra mig. Jag är åh nej! Ja men åh! Åh men det... Tynga mer skit här! Det där är det. Pelle, kom. Det är bara sjukt det låter. Jag har som det! Va? Alltså min... Detta var jättetradigt denna saken. Det är skulden man gör vad man kan få över. Nej. Ja, men till detta igen. Ja, vi knuffar så inte det jävligt skåligt gjort. Vad är detta nu? Det är samma sak. Vilex, du kommer inte innan ut. Var det is. Ja, vi kan inte få stanna då. Nej, det är ju exakt samma sak. Vilken vad jag som har kört. Vad fan jävligt. Vilken lilla jävla. Vad är det? Det gick för Ida. Eller? Nej, det gjorde jag inte ens. Det gjorde vi. Nej. Hela retet har byggt. Kolla på mig.